idag nya möjligheter. Och där var man uppe. Okej, då kör vi. Fan vad stökigt det var här då. Alltså jag borde verkligen städa. Jag får ta det sen. Svea. Och struta ner alla strumpor. Som om det inte vore svårt att hitta dem ändå. Svea, varför tar du ner alla strumpor för? Ja. Åh nej, det där borde ju slängas också. Nej, jag borde tvätta också. Okej, Emily. Nu ignorerar du alla saker. För nu ska du skriva klart din bok. Och när det kapitlet är färdigt, då kan du börja diska och tvätta och städa. Okej? Ja! Nu kör vi! Ja! Yes! Nu kör vi! Jag behöver kaffe. Ignorera. Yes. Men gud. Ja, jag får ta det sen. Det är med. Alltså att man drar alla över en kam. Och en del tror ju att det heter dra alla över en kant. Men borde inte det egentligen vara det mest logiska? Att man drar alla över en kant. Än att man drar alla över en kam. Alltså fan vad jag ser ut. Jag kanske får mer motivation om jag bara sminkar mig. Ja, det tror jag. Because you're simply the best, pang, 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 better than all the rest, better than anyone. Jag är fångad av en storm, det är fast för dig. Hur skulle du låta om Melissa Horn sjöng den? Jag är... fångad av en stormvind, fast för dig. Ingenting kan hindra mig när det blåser i mitt hjärta. Na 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 na, na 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 na.